Ja. Nu är jag på... Folkhälsosynliga centrum och där kommer en B5. B7L. Jag är i en B5S. Ja, magistervägen. B7S. Men såklart. Här kommer nu femman ifrån. Och B9S menar jag. Det är också så på Daniel Nessens. Men det är inte fick med på film. Det var en dubbeldäckare. Eller som jag kallar plan 5. Eller plan V. Efter en holländsk tågmodell. Som heter plan V. Det var på linje 20 mot Haparanta. Eller 100 mot Torna. Det är på linje 8 mot Tomtebo. Så det är inne för mig hela resan. Jag ska till Tomtebo parken. Jag är inte säker på att jag åker till. Mineralvägen. En massa lastbilar som ska inte bygga ett ontampbil. En lastbil som ska tanka diesel och akuta. Återvinningsstation. Thank you.
segra. Här är en chefhögskola nästan. Det blir lika gärna att gå på Svagavägen. Har ni nätet att ta mot bo? 6920. Och nu blir det.